tidsfördriv och att våga prova ett sjumilakliv. Hur kan man förändra sitt liv när kärleken kommer till oss? Ett gnistrande, sprakande tomteblås. Då går det lekande lätt förstås när kärleken kommer till oss. Varför måste allt roligt ta slut? En barrande julglad i tjugonde knut. Ingenting blir ju ändå som förut. Varför måste allt roligt ta slut? Vem har sagt att vardagen är grå? Att du inga strålande stjärnor kan nå? Det är många vägar på jorden att gå. Vem har sagt att vardagen är grå?